Hej, Thomas Blender från Juridik för alla här. Jag vill börja med att rikta ett fantastiskt tack till alla er tusentals personer som har tagit del av våra kostnadsfria utbildningar vad gäller allas rättigheter och skyldigheter i samhället. Jag vill också rikta ett extra stort tack till alla högskolor och gymnasieskolor som har valt att ta upp Juridik för alla i sina grundutbildningar. Tack vare den här responsen har vi nu gått vidare och lanserat en ny poddserie som komplement till alla de tv-program vi erbjuder. Den första delserien som består av tre poddar är Ditt arv och handlar just om testamente och arv. Varmt välkomna!